Och så återvänder vi till den svenska vintern och julförberedelserna. Idag kom nya tittarsiffror som bekräftar att Sunes jul är den mest populära adventskalendern i tv hittills. Var fjärde tittare bänkar sig framför tv när det är dags. Och som vanligt handlar det om att känna igen sig. Det här är inte Sune som sitter och drömmer om Sofie. Det är Andreas Hoffer, klass 5A i Ella Gårdsskolan i Täby, som kanske funderar en smula på hur det är att Hux Flux blir så populär. För Sunes jul slår alla tittarrekord och Andreas klasskamrater vet varför. Den är så typisk familj. Som pappan, han ska vara så käck med allting och så... Ja, det händer ändå ingenting med han. Allting går illa. Hörrni, familjen. På det här stället är det oerhört viktigt att vi håller ihop. Den som bryter kolonnen riskerar att bli efterlyst i högtalarsystemet, och då har vi ju sagt att det aldrig får hända igen. Om ni ska köpa kläder så köper ni inte sånt där med vita plastplattor på, för de tjuter så förbaskat. Ja, halt! Det är att man får garva och töntiga vuxna. Ja. Och barn. Känner du igen dina föräldrar? Nej, det tycker jag inte, för de är dubbelt så ordentliga. Men berätta, själva figuren Sune, är han som Andreas? Det tycker inte jag, nej, det tycker jag inte. Inte alls, ingenting. Hur skiljer det? Ja, jag är inte lika töntig som honom. Och sen är jag inte dum. Och sen är jag inte tjejtjusare. Inte alls? Ja. Höger om mars! Det finns i alla fall åtminstone ett avsnitt där Andreas känner igen sig lite grann. Det är när Sune tvingas julstäda sitt rum. Förlåt, Bertil. Men vad ska jag städa? Men det finns, det är bara bra att ha grejer alltid uppe. Det finns ingenting att städa bort. Men någonting måste jag städa, så slänger mitt gosedjur i pappskorgen. Och så tänker jag, nej men... Bertil kan ju inte slänga, det var inte meningen. Nej, det finns ingenting jag kan slänga. Nej, man får inte kasta gosedjur. Och där känner du igen även Andreas? Ja, jo. Det är nog så. Och sen då att om inte jag städar nu så gör mamma det sen, och då försvinner det massor av bra grejer. Och det är precis vad jag brukar göra när jag städar. Andreas upptäcktes av tv en dag på sportlovet då han satt åt hamburgare inne i Stockholm City. Han har kanske rätt i att han inte är Sune, men nog är det bra likt. Tycker ni om det här sättet att jobba? Att själv ta ansvar? 7:15 i morgon bitti är det dags att känna igen sig igen. Nu har vi en varning.